Ja, fantastiskt glad över 3-0 borta i Lillehammer idag. Vad ska jag säga, en böljande tillställning i första perioden. Sen får vi 1-0, de har några lägen, vi tappar lite grann. Det är tack vare att vi slarvar lite grann i andra perioden. Men sen tycker jag vi är fantastiskt disciplinerade i den tredje perioden och kan gå härifrån med en seger med 3-0. Bra boxplay, fantastiskt bra målvaktsspel och en gedigen laginsats. Som till slut blir en skön seger att ta med oss hem till Färjestad.